Okay, nästa. Temperaturen i två ugnar varierar enligt diagrammet. Vi ska svara på de frågorna, fyra frågor. I vilken ugn stiger temperaturen snabbast? Det betyder att vi följer bara den som blir varmare och varmare. Och det är ju A. Så jag skriver ju här A. Vilken av linjerna har största lutningen? Det är exakt samma svar som i B. I A som i B. Så det är också A. Okej, är det sant att lutningen för linje A är ungefär 19 grader per minut? Så vi ska ta koder då. Och vi ska titta när började den. Okej, om vi tittar på den där punkten, det är ungefär 100. Och sen vi ser att det inte är exakt 25 där, därför det är 75, 50, 25. Det är inte exakt 25. Vi ser 24. Dividerar med hur många minuter är det? Det är 4. Så det måste vara 19, eller 76 dividerat med 4, det är 19 grader per minut. Okej, okay. För B, bestäm lutningen på linje B, så har vi exakt samma där, K är lika med 100 minus 24 genom 5 denna gången, så har vi 76 genom 5. Och det är 15,2 grader Celsius per minut. Ja, ungefär där. Det är inte exakt. Ungefär.